Hej och välkommen tillbaka till kanalen. I mitten av juni 2022 la frilansjournalisten Martin Stensö upp en video som heter Granskning av Estonia-utredningen del 1. Jag ringer Johan Hirschfeldt. I den videon pratar Stensö bland annat med Riksarkivet, Johan Hirschfeldt själv och Alexander Gagliano som är reporter på Sveriges Radio och har gjort flera inslag om Estonia. Syftet med serien, som jag förstår det är att titta på Hirschfeldts utredning om militära transporter på Estonia, vilket material som finns tillgängligt att se, vem som utformade utredningsdirektiven och så vidare. Jag tyckte videon var intressant eftersom jag själv aldrig har letat efter fler dokument i den utredningen utan bara läst slutrapporten som Hirschfeldt skrev. Den finns på estoniaferrydisaster.net om du skulle vilja läsa den, det är bilaga nummer 35. De dokument som finns bevarade från utredningen finns arkiverade på Riksarkivet och i utredningen finns ett dokument som ligger under sekretess. Den handlingen begärde även Sveriges Radio ut och den lämnades ut med maskade namn. Handlingen är ett mejl som Johan Fransson på Sjöfartsverket fick i juli år 2000. Det framgår i ett mejl som Stensö fick av Alexander Gagliano som hade begärt ut det som fanns av Hirschfeldts utredning inför ett reportage om Estonia antar jag. Mejlet som är maskat verkar inte ha lämnats ut av Sveriges Radio till Stensö eftersom det ingår i researchmaterial. Och naturligtvis blev jag intresserad av vad det kunde stå i det här mejlet som låg under sekretess. Och efter att ha diskuterat det med en person i Estonia-gruppen så begärdes den handlingen ut från Riksarkivet. Och det är alltså ett mejlsvar som skickades till Johan Fransson sommaren år 2000. Det står inte varifrån det skickades eller av vem, men det handlar om amerikanen Greg Beamis som tillsammans med Jutta Raab genomförde dykningar till Estonia sommaren år 2000. Personen som skickar mejlet skriver att han har gett rådet till utrikesdepartementet, och det är det förmodligen det amerikanska då, att avråda Beamis från att dyka vid Estonias vrak eftersom det är skyddat av gravfrid och det är kriminaliserat i bland annat Sverige, Finland och Estland, men är osäker på om den informationen har nått Beamis. Och det är i stort sett det mejlet innehåller. Ingenting om militära transporter av något slag alls. Och varför det ingår i Hirschfeldts utredning kan man fråga sig, men det gör det. Handlingen ligger under kapitel 15 paragraf 1 i offentlighets- och sekretesslagen och den lyder så här. Sekretess gäller för uppgift som rör Sveriges förbindelse med en annan eller i övrigt rör annan stat, mellanfolklig organisation, myndighet, medborgare eller juridisk person i annan stat eller statslös om det kan antas att det stör Sveriges mellanfolkliga förbindelser eller på annat sätt skadar landet om uppgiften röjs. För uppgift i en allmän handling gäller sekretessen högst 40 år. Och jag antar att det här mejlet är maskat eftersom namn på utländsk ambassadpersonal nämns. Det är det enda jag kan tänka mig. Det var alltså den här handlingen som var maskad i Hirschfeldts utredning och som låg delvis under sekretess. Och den går att begära ut från Riksarkivet för den som vill mot en liten kostnad. Så det var det jag tänkte jag skulle gå igenom i den här videon. Den blev inte så lång, men jag tänkte det kunde vara intressant att veta vad som är sekretessbelagt i just den här utredningen. Utredningen har ju fått en hel del kritik, bland annat att utredningsdirektiven var alldeles för snäva kan man säga. Man utredde bara om Försvarsmakten hade transporterat militärt material på Estonia natten hon sjönk. Och dessutom så brände Hirschfeldt stora delar eller allt bakgrundsmaterial till utredningen. Det han kom fram till i den här utredningen var ju då att det man kom fram till i Uppdrag granskning då, så att egentligen dök inte upp någonting nytt i den här och därför skulle det vara intressant att se vad det kunde stått i det här mejlet då som låg i den här handlingen då som låg under sekretess. Mejlet handlade alltså ingenting om några militära transporter. Så det var allt för den här videon. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa. Ha det så gott. Hej då!